Randy Fischer var en av 1947 års män, men det var hon ju inte. Nej, det stämmer. Det var ett begrepp som myntades i en recension av utställningen Ung konst som visades 1947 på galleri Färg och form i Stockholm. Och det var 11 konstnärer som ställde ut och 10 var män. Men Randy Fischer ställde också ut där. Hur är utställningen uppbyggd? Den är uppbyggd tematiskt. När man kommer in i första gallerirummet så möts man av hennes teatermotiv. Randy Fischer hade ett väldigt stort teaterintresse och det återkommer ofta i hennes måleri. Sen om man går vidare så möts man då av ett konkretistiskt formspråk. Hon tillhörde ju då konkretisterna som ville föra ut konsten till folket och använda sig av ett visuellt språk som alla kunde ta till sig. Och i den här andan också så arbetar hon då att föra ut konsten ut från de slutna salongerna och gallerirummen ut i offentligheten. Hon arbetar med många bokomslag, hon gör affischer och hon gör även affischer åt Ingmar Bergmans pjäser Fan ger ett anbud och Macbeth. Sen har vi ett avsnitt som handlar om hennes självporträtt där man kan se hur hon försöker förhålla sig till att hon är ganska ensam i sin roll som kvinnlig utövande konstnär i en ganska mansdominerad bransch. När vi ser bilderna här i gallerierna, då är det mycket 40-50-tal. Men sen har vi ju det som hon faktiskt ägnade kanske längsta tiden av sitt konstnärskap åt i galleri 5. Det stämmer. Från mitten av 50-talet så ägnar hon sig mer och mer åt glasmåleriet. Och fortsätter sen att arbeta nästan uteslutande med glasmåleri åt kyrkor. Och det intressanta i det här är ju hur hon vinner då en tävling 1953 med ett arbetsprov för Västerås domkyrka där hon blir utvald av en jury bestående av Olle Nyman, Otte Sköld och Hilding Lindqvist som väljer henne framför andra manliga kollegor och för hur hon för in ett abstrakt eller ett nonfigurativt formspråk som var väldigt nytt för kyrkofönster. Har du någon favorit? Jag har många favoriter i den här utställningen kan man säga. Och en av dem finns bakom oss, Vitt målarbord. Den var med på utställningen Ung konst. Och även i rummet intill som visar mycket av hennes teatermotiv.